Nej, jag tror jag gör som gamle prosten. Jag skiter i predikstolen. Jag ska berätta lite grann om hur vi har det i Norrland. Inte vi så jävla blöt vi inte som det här jävla Stockholmsjävlarna. Stockholmsjävlarna, de ska man bara buta ihop och slå ihjäl bara. Jag ska inte vara blöt inte. Min pappa han blev blind, han på gamla dagar blind, annars kallade de en för. Min pojk fick legubben överallt för han såg inget. Men lillpojken han blev trött han på legubben, så en vacker dag tog han gubben med sig och ställde den meter från en lagårdsvägg och så sa han: hörru blind Anders, här är en stort jävla krondike här, så här är det bäst att du hoppar bara fan. Och gubben han tog väl sats och hoppar bara fan och slog här sig mot väggen. Ja, det är lika bra det. Gammalt folk som är i vägen, då ska man bara bunta ihop och slå här bara. En ska inte vara blöt inte. Min kärring, hon kom fram till mig hon. På morgonen efter bröllopsnatten så gav hon mig en kyss och sa jag åt henne: F, sånt där skit. Det hålls de bara med på film. Förresten, kärringar över 40, de blir ju så ful. Va? Det enda man kan göra mer om det är vända upp och ner på dem och använda dem som sparbössa. Vi hade en sån här skönhetstävling vid hemma, vi och varenda kärring i byn ställde upp på det där. Ingen vann. Apropå ful så hade jag en kompis som hade en kärring som var så jävla ful. Så när hon gick in i vebon, då gick sågbocken ut. Ska inte vara blöt inte. Kärringar över 40, de ska man bara bunta ihop och slå ihjäl bara. Och göra tvål av dem. Och skicka dem till de där skitiga lappjävlarna. Förresten, bunta ihop dem med och slå ihjäl dem. De kan man göra lampskärmer av. Såna där med röd tofs på. Förresten så har vi blivit lite gammal själv. Jag var till doktor Bergström, han tog sån där SKF på mig. Och så frågade han då hur det stod till med potensen. Så svarte jag: ja, så jag inte är någon Charles Chaplin. Ja, den där Charles Chaplin, jag var på bio här i Stockholm. Jag såg Hasse och Tage i lådan, eller vad fan det heter. Den där Fatima Ekman där, hon är ju hotentott hon. Ja, nog fan vet jag hur de gör med hotentottproblem i Amerika. Det bara buntar dem ihop, de måste slå ihjäl dem bara. Jag älskar inte vara blödig. Jag har ett exempel. Jag hölls med avverkningen i skogen. Jag hade min motorsågen där och kalvas ta med. Och plötsligt får jag fram en sju jävla fuder. Och rätt vad det var så åkte bakändan upp. Motorsågen gick och gick. Och far ju rätt in i magen. Och det vart ju en jävla... Det kom en far, och det hade... Det blev ett jävla... Det gick åt helvete. Så jag var tvungen att ta på mig blårocken. Och ta cykeln då som jag hade stått luta mot ett träd. Och så åkte jag ner till handelsman. Vi har en handelsman en mil därifrån. Och så lånade jag telefon där då. Ja, jag har den där inne, sa han. Jag gick innanför disken, jag lånade telefon och ringde till doktor Bergström då. Och sa som det var att jag hade kalvats av med motorsågen och att det hade gått in, att det hade blivit en jävla, att det hade forsat, att det hade gått åt helvete. Nå, är det stor skada skedd då, sa Bergström. Ja, jag lade ner luren, jag öppnade blårocken och sa: man kan kasta in hatten. Det låter allvarligt det där, sa Bergström. Det är bäst vi skickar en ambulans. En ambulans, sa jag, i helvete hel. Jag tar fem bussen. Jag får inte vara blödig. Men så råkade jag missa den där fem bussen och så jag var tvungen att ta grisbilen istället. Så jag hejde en gubbfan där jag mötte på vägen där, sa: du, har grisbilen åkt förbi?
Har du ramlat av då, sa den fan. Det var en fin jävel. De ska man bara bunta ihop och slå igen. Ja, sen kom jag in till Bergström. Vem står där då, om inte en gubbe som hade fått fingra avskur i en slatermaskin. Och stumpen bara hängde och dingrade denna i en centrum. Och Bergström sa till gubben, hur länge det gått så där, sa han, en vecka, sa gubben. Du skulle ha kommit tidigare, sa Bergström. Tidigare, sa gubben, fan, jag hölls med slotten, ja. Ja, men det går inte ihop, det där nu inte, det är, så, det är dött det där nu, fingret. Ja, så tog han fram något verktyg denna, och så knipsade han av den stumpen och den ras ner i en skål den. Men när gubben skulle gå, då gick han ju fram och kika in den skål den, så sa han, jag tar den till katten. Den får inte vara blöt. Apropå det, så har jag pissat dåligt ett par år. Ja, så jag gick till Bergström, jag sa, du, jag har pissat dåligt ett par år. Är det något fel det? Nej, sa han. En vecka på lasarett och du blir frisk, sa han. En vecka på lasarett, så jag, i helvete, helvete. Har jag pissat dåligt ett par år, kan jag pissa dåligt ett par år till. Folk som ligger på lasarett, då ska man bara bunta ihop och slå ihjäl. Raggare och gamla jävla kärringar och Stockholmsjävlar och sienare och fanskap och hotentotter och mopedister. Bara bunta ihop det och slå ihjäl.